Jag vet inte längre hur jag ska göra. Nu är det pappa som ringer mig. Och jag som inte svarar. Vill han träffa mig? Vem är han egentligen? Alltså, förstår du? Ugglan Ulla är underbar. Det är dags. Nu går vi in. Men vad ska vi säga? Det löser sig. Okej. Kom in. Vi vill ha tillbaka Ylva. Alltså, hon är den bästa lärare som finns. Okej, lugn och fin. Hon har aldrig gjort någon fel. Nej. Aldrig. Men nu är det så här. Okay. Så det är mitt fel alltihop. Vi var aldrig tillsammans. Jag ville bara göra mina föräldrar glada. Okej, okay. Jag hör vad du Ylva säger. Ylva är faktiskt bästa läraren alltså, man kan tänka. Vi lär oss jättemycket av henne. Ja, men nu lugnar vi ner oss lite. Jag har tagit del av era åsikter. Jag ska reda ut det här och titta på vad som egentligen har hänt. Okej, okay, tack så mycket. Ylva, det är väldigt viktigt att man följer anvisningarna och gör som det står på burken när det gäller starka mediciner. Ja, jag vet. Men jag läste ju fel. Det stod ta max en tablett 3 gånger om dagen och jag trodde att det stod ta 3 tabletter 1 gång om dagen. Men hur mår du nu då? Klarar du vardagen? Nej, jag vet inte. Det känns så tomt bara. Ja, jag förstår det. Men nu när du inte jobbar har du ju faktiskt mer tid att verkligen koncentrera dig på en sak. Och det är ju... Förlåt, men jag måste verkligen ta det här. Nej, men Ylva! Är det Ylva? Ja. Är det sant? Åh, vad glad jag blir. Tack. Hejdå. Men vad ska du nu? Alltså fatta, han ringde till mig. Okej, shit. Men du svarade inte, eller? Jag är inte klok. Men alltså, vad vill han? Om du pratar med honom så kanske du får reda på det. Jag skiter i den idioten. Martina, det här går inte längre. Du måste möta honom. Så att du kan få svar på dina frågor. Annars kommer du aldrig att hitta hem. Men jag vet, Jamal, men jag ska göra det när jag är redo. Okej. Bra. Ska du göra ikväll?